Nej, man går. Tack. Hopp. Du går upp där. Nej, vad kallar du? Ja, om man gör det så bara. Varför håller du i handen? Men jag vet det. Om man kommer så bär jag dig. Men jag vet att han kommer. Nej, men kolla, han ligger bara där. Kom. Nej, kom hit. Men han gör ju inte det. Mira. De tror att kakorna är till dem, Felix. De petar upp dina kakor. Kakorna ligger här så. Men du, innan du äter dem får du sätta händerna. Det är till en besök av några släktingar här. Eller vad det är nog säkert släktingar som cyklar här ute. Vi går in och kollar till läget. Så här ser det ut i trädgården här. Mina händer är lite kladdiga av den här kolan, så här så kör vi. Så där. Vi går ner till trädgården här nere. Miran. Hopp. Det är bra. De här hundarna är så lekfulla. Pusti mig. Dabr. Ja, så här ser det ut i trädgården. Vi har planterat en hel plommon här, ganska fint. Tomater. Här är den gamla toan som vi fick höra här av Goran. Att jag har väl svagt minne av det, att jag, Dragan och farsan och Goran och satt grev den här gropen för toaletten det var kanske 25 år sedan. Förresten, här har vi våran gamla Zetor, traktor som farsan och tittat köpte för jättemycket jordegendomar som vi var tvungna att sälja av för jättemånga år sedan. Still going strong kan man säga om den faktiskt. Den är ganska fin. Miran, så här ser det ut här. Om man vet på ett av mina skor.
Mira. Här är den gamla brunnen också, som vi hämtade allt vatten från innan byn fick vatten. Toan, ja, så här ser en typisk utedass ut. Så länge det är inga flugor så gör ju inte det någonting. I alla fall man kan säga att det är naturvänligt. Det här borde alla miljömänner gilla, men häromdagen när det var jättehett och hur mycket flugor som är, då vågar man inte kliva in. Men det är okej. Nu är väl mitt på dagen så ganska hett. En som är en fördel med en sån här toalett är att det kan aldrig bli stopp i dem. Här har vi fina pumpor som odlade här. Här bakom har vi Boridars tomt. En granne till oss. Tyvärr nu är det så inga som bor här. Vår riddare var en äldre farbror, han gick bort för några år sedan. Nu har jag fått höra så är hans söner. De bor någonstans var i Belgrad eller Leskovac, någon stad, och har inget intresse av det här. Så det ligger nästan lite så här halvöde. Det är några hönor på andra sidan, någon som underhåller. Här har farbror Wolle monterat en pump. Så han får upp vatten till trädgården så han kan hålla på med bevattning. Att ta vatten från, bevattningsvatten från byns dricksvatten, det gör vi inte här. Men tydligen är det så att det är många här i byn som gör så, så att vattnet kan ta slut titt som tätt. Här är en majs. Särskilt, jättestortlig. Och titta, har planterat vindruvor här mot gatan. Där nere har vi affären vi var och tittade in i. Precis nedanför backen. Nedanför vår mur. Så här ser det ut här. Vi har vitkål. Paprikor. Här ser vi en vit fjäril som flyger förbi. Titta också. Eller farbror Wolle har ju, som man ser där, en parabolantenn. En TV-antenn. Här är det både high-tech och very low-tech. Om man säger så. Här är lite folk som går på gatan. Jag går fram till muren. Här är byns ungdomar. Här är vår granne nedanför. De här nedanför var väl en av de byns mera välbeställda. En av byns farbröder. Så kommer gående. Nu tänkte jag att jag skulle gå på toa. Det var egentligen anledningen till att jag kom hit. Det här diarrén som jag och många här har haft de senaste dagarna. Det är ju det att man ibland måste springa på toaletten. Ja, här finns ju alla förutsättningar att leva ett långt och lyckligt liv om man vill det. Tycker jag i alla fall. Klart slut inspelat i Checkmin. En augusti. Augusti den 9. Ja, år 2006. Jag, Gagarin, är här med min bror Dragan och hans fru Anna. Och barnen Ida och Felix. Och hälsar på farbror Wolle som bor här tillsammans med sin fru Nada. Någon kommande dag ska vi gå upp och göra lite besök här uppe i skogen som jag var uppe och lekte i när jag var liten. Det kan vara kul att se. Klart slut.